Intervjun presenteras av Företagsförsäkringar hos Dina Försäkringar. Grattis Jack! Till vadå för något? Det är de vänsterhänstas dag idag. Okej, ja så pass. Tack då! Ja. Som handbollsspelare är det ju egentligen ganska bra att vänsterhänt, eller hur? Ja, det är jättebra. Det finns inte så många vänsterhänta, så vi får ju konkurrera för oss själva där på högersidan. Så det är perfekt. Jag hörde i tv i morse, då sa de det att det fanns undersökningar som visade att vänsterhänta var smartare än högerhänta. Ja, det kan du använda det till något? Det vet jag inte, men det känns som att det kan stämma ganska bra tycker jag. Det låter bra. Du, för att återgå till det här med handbollen då. Hur kändes det att göra den där första träningsmatchen förra helgen? Det var skönt att komma igång tycker jag. Man har väntat lite på att få spela match. Det är en helt annan sak att träna bara för att träna och matcherna är så pass långt borta. Men när matcherna kommer lite tätare nu så är det mycket roligare att träna också. Man tränar ju för att spela match så det är roligt att spela. Två matcher i helgen, fredag och söndag. Vad har du förväntningar på det motståndet? Men Malmö är ju duktiga, de har vi ju tampats lite med i toppen nu de senaste två säsongerna här och fick ju stryk en och vann en förra året tror jag, så det kommer nog bli tufft, men jag ska ju få det nog lite tuffare, men man måste ju fortfarande vara väl förberedd och göra jobbet för att vinna en sån match. Påminner om att ni har förlorat det mot Guif några gånger? Ja, det har vi gjort också, så vi vill ta lite revansch på oss själva kanske. Okej. Du, har ni hunnit prata någonting om vad ni har för målsättning med den här säsongen? Nej, vi har inte satt någon målsättning så, men jag känner i laget så att de flesta är sugna på att komma så långt som möjligt i år. Du själv, du har ju fortsatt kontrakt med Skövde här, vilket är säkert väldigt många, det vet jag, som tycker att det är jättekul. Men vad har du då för egna målsättningar för framtiden? För framtiden är det väl att försöka ta en plats i landslaget kanske och försöka utvecklas och bli ännu bättre som handbollsspelare. Sen får man se vart det leder. Men nu med IFK så hoppas jag väl att jag får spela så mycket som jag har gjort och kanske komma in i försvaret och bidra där också, inte bara i anfallet. Och du tänker vara kvar i Skövde ett tag till? Ja, det hoppas jag på, i alla fall den här säsongen. Sen får vi se vad som händer. Det hoppas vi också på det. Ja, ha det så trevligt i helgen och hoppas att det blir två bra matcher då. Ja, tack så mycket. Det hoppas jag med.